Ja, då befinner jag mig i den lilla sömniga staden Virata. Det är tidig morgon och ja, det här är sista utposten för mitt äventyr in i en av Tasmaniens sista vildmarker, nämligen Tarkine Wilderness. I den här lilla byn så tydligen så var det här de fångade den sista tasmanska tigern 1933. Och det har de satt upp på en skylt här. Man ser. Och det finns fortfarande många människor som tror att den tasmanska tigern fortfarande lever någonstans här ute i vildmarken. Så nu ska jag försöka ta mig ner till The Town Office och få lite information om det här området och kanske även lite kartor. The Tarkine Rainforest är ett 2000 kvadratkilometer stort regnskogsområde beläget på nordvästra Tasmanien. Detta är Australiens största tempererade regnskog som hyser ett stort antal endemiska arter av både djur och växter. Här finns bland annat några av världens största träd, papegojor, skogskängurur, myrpigsvin, wombats och den numera utrotningshotade tasmanska djävulen. Men det som lockade mig mest till denna enorma regnskog var den senaste tidens påstådda observationer av ett rovdjur som i över 70 år har varit klassat som utrotad. Nämligen den tasmanska tigern, eller tasmanska varg som den också kallas. Detta mytomspunna rovdjur utrotades av de brittiska nybyggarna i början av 1900-talet, förmodligen på grund av oförståelse och rädsla. Under mitten och slutet av 1800-talet utgavs till och med statliga skottpengar för varje skjutet exemplar. 1936 dog den sista tasmanska tigern i fångenskap i Hobart Zoo och senare uppgifter om att djuret har setts har inte kunnat bekräftas. Är den tasmanska tigern utdöd eller lever den fortfarande kvar i tysthet djupt in i vildmarken? Detta är en fråga som ingen kan svara på säkert idag. Oh my god! Lite få punktering här ute. Wow. Här kommer jag inte längre kan jag säga. Här har du stopp. Ja, framme vid vägs ände. Här slutar skogsbilsvägen. Ja, jag har kört i säkert över 2 timmar på såna små skogsvägar som bara leder djupare och djupare in i regnskogen. Jag har ingen aning om jag kommer hitta tillbaka sen. Det finns inga skyltar eller någonting här, men det ska nog gå bra. Jag kommer parkera här, packa om för en veckas vandring ungefär. Och sen bege mig ut rätt in här nere. Djupt in i skogen. Ner till Arthur River och Keith River. Men sen så vill hitta sin egen väg. Den lilla informationen jag fick, det var från en äldre herre som jobbade på en mack. Och han sa bara att jag vet inte så mycket om det här området. Jag vet bara att det finns tigrar där uppe. Han syftar på tasmanska tigrar. Det är nog säkert världens mest mytomspunna djur. Och jag skulle förmodligen bli miljonär om jag lyckades fånga en på bild. Det är faktiskt många som fortfarande tror att det kan finnas några exemplar kvar här ute i vildmarken på Tasmanien. Och ja, det är inte helt otroligt. Vandringen började i hjärtat av regnskogen i Arthur State Forest och målet var att ta sig ut till kusten där jag skulle bli upphämtad av ett trängfordon 10 dagar senare. Vädret var varmt och fuktigt med lätt duggregn och en tät dimma svepte genom skogen vilket skapade en kuslig känsla.
Klockan var nu 15.00 och målet var att nå Arthur River innan skymning. Fy fan. Backa. Backa. Under stocken här. Okej, så det har jag gjort med en bushwalking-käpp här, vandringsstav. Ungefär 1,5 meter lång. Först ska jag ha bort ormar med. Man slår den i marken framför sig så här. Man går igenom täta snår. Så ska man bort ormarna. Man kan även ha en som vanlig vandrarstav och som hjälp för att skona knäna när man går ut för det och så där. Och vid vad. Jag gjorde en specialare med en klyka längst framme. Inte. Kanske kan hålla fast ormen om den skulle attackera. Eller så får det bli någon form av grillpinne. Kännas fram med alla håligheter. Det är verkligen helt klibbigt varmt här. Det är så oerhört kuperat det här landskapet. Så det är mycket upp och ner hela tiden. Man blir svettig som en jävla gris alltså. Svetten lackar. Klockan är 16.47. Enligt kartan så borde befinna mig ungefär här. Här slutade vägen. Tog mig ner här för sluttningarna. Och här rinner Arthur River. Får närmare gå. Måste komma ner till floden innan det blir mörkt. Jag är ganska nyfiken, han är bara 5 meter ifrån. Ja, då har jag hittat en underbart fin liten lägerplats här nere i en glänta i regnskogen. Precis nere vid vattnet, vid floden som jag ska korsa här också imorgon. Och där vakar fisken i vattnet också. Kanske blir fin middag. Helt fantastiskt. Thank you.
Ja, hemma tycker jag björknäve funkar bäst att tända eld med, men det finns inte så mycket björkar i den här skogen, så då får man hitta på någonting annat. Jag hittar ett träd här, stort, med riktigt fin torr bark på, så man kan ta små bitar ifrån utan att skada trädet. Döda ormbunkar. Utmärkt att tända eld med. Ja, du har samlat ihop lite här då, av det jag kunde hitta i skogen. Och först en liten hög med smått tändmaterial. Knaster, torrt buskris. Hemma brukar man använda granris, det som sitter under, längst ner på granen, under grenarna, som är torrt och tunt. Och lite torr bark här, fnösktorr bark, små bitar som jag tänkte få gnistna att antända på. Sen lite större grenar, utblandat med lite torra ormbunkblad, tänkte jag testa. Och sist, stora grenar. Ja, så samlar man ved på det här sättet och delar upp det så här, så har man mycket stora chanser att få upp en riktigt bra eld. Det börjar faktiskt skymma nu här, så att sätta igång med den elden på en gång. Börja brassa lite käk och pyssla om min utrustning lite grann. Kanske testa några kast här också. Vakar hela tiden här i bakgrunden. Spännande. Det var så fint där. Det känns alltid lika mysigt varje gång man har fått upp en härlig eld. Trygghet. Man känner sig hemma. Det är så fantastiskt mysigt att vara ute. Så fort man tänder den här elden, då är allting bra igen. Ensamheten, hemlängtan, allting försvinner så fort man tänder elden. Ja, slagit läger vid Arthur River i södra delen, och ja, det är lite nojigt ikväll, för att jag vet inte, jag har haft lite ormnoja. Det är ganska högt gräs här omkring tältet där jag är just nu, och ja, jag vill inte ha in en tigerorm eller en sån här copperhead som de heter, för de är ganska aggressiva, de ibland attackerar ibland människorna, så ja, lite extra nojig ikväll, men kanske hjälper att prata med kameran lite då. Kameran är min vän, min bästa vän här ute. Pappa. Ah. Pinnar. I de här älvarna som rinner här så finns det jättehumrar. Giant lobster. De kan bli en meter långa. En meter lång hummer.